Så jag kommer visa konkreta bevis på allting Krille sitter och påstår om mig. Och sanningen kommer svida tyvärr Krille, att du har verkligen fel om mig. För du känner inte mig. Jag tycker det är totalt fel att du sitter och kallar... Du sitter liksom och kallar mig för white trash. Du har jämfört mig med Arboga kvinnan. Du jämförde mig med en våldtäktsman. Du går på personliga attacker och säger att jag har dålig hållning till exempel. Du pratar om min dotter som du absolut inte har någonting alls att göra. Du kallar mig lugnare och även manipulativ. Så det är många personangrepp du går till, plus att du tar far med osanningar. Och jag kommer visa upp idag. Vi kan ju börja från början då. Vi kan ta det här med att du hävdar att, att jag hade en bra relation med Tommy. Varför skulle jag då välja att om jag hade haft en bra relation med Tommy, då hade jag stannat kvar med Tommy med mitt drömliv ute med alla mina djur på landet. Och min dotter som sken upp varenda dag, hon hjälpte mig med min uppfödning där av kyckling. Hon hade ett jättebra liv och jag hade ett jättebra liv med mina djur och allting. Förutom mannen vi levde med. Jag var inte lycklig med honom. Jag var inte det. Och det är inget du kan ta ifrån mig. Du kan inte sitta och säga att en relation var bra när den faktiskt inte var bra. Du har ingen aning för att du har inte lyssnat på mig. Du har aldrig suttit ner med mig och pratat och kollat min sida utav vad som hände mellan mig och Tommy. Och det har inte du någonting med att göra heller för den delen. Du har ingenting att göra med att ringa mina ex, ringa alla runt omkring mig, gräva i mitt förflutna, dra upp mitt förflutna, sitta och ljuga om mig. Du har ingen rätt till att göra det. Så idag kommer bevisen. Och du kommer ändå vrida och vända på allting. Men jag lägger upp det här för att alla andra ska se, inte för dina ögon just, utan att alla andra ska se att jag faktiskt inte är lugnaren i det här, utan det är du som sitter och påstår såna saker som faktiskt är rent grovt förtal. Det är 2 års fängelse som du kan bli dömd till. Egentligen ska inte ens jag behöva sitta och göra den här videon. Jag har inte velat sitta och ta och göra den här videon ända sedan du började från dag ett. Jag har inte velat svara dig. Men jag känner att nu måste jag. För att det här det räcker nu. Du känner inte mig. Du känner ingen som är riktigt nära mig. Du känner inte min familj. Du har aldrig pratat med min familj. Du har aldrig pratat med mig som saken faktiskt handlar om. Du har inte pratat med min arbetsgivare om det inte var du som ringde in till min arbetsgivare. Vilket jag redan har suttit på möte om. Och vi har kommit överens att vi inte ska ta upp någonting mer om mitt jobb på YouTube. Så jag tänker inte göra det, för jag vill inte bli av med mitt jobb. Jag ska inte behöva sitta och göra den här videon om inte jag vill. Men du tvingar mig till det nu. För att du kommer med helt totala osanningar. Så att nu får du se lite dum ut. Nu kommer du se dum ut. För att det är du som sitter och säger att jag hade en bra relation med Tommy. Den var inte bra. Nu ska jag visa några sms mellan mig och Tommy som kommer bekräfta att vår relation inte var bra. Jag har printat nu här. Så att ni alla ska få se vad som faktiskt stämmer och inte stämmer. Jag kan läsa så här och sen kommer jag även visa er, försöka få in så att det zoomas in. Ungefär någon gång i oktober så fick jag de här sms:en. Det var inte bra under hela året jag och Tommy bodde där. För vi hade ingen närhet till varandra. Jag var inte attraherad utav honom. Jag älskade honom som människa, men jag var aldrig attraherad och älskade honom och var kär i honom. Jag har aldrig någonsin varit kär förrän jag har träffat Jacke. Och det har jag sagt så många gånger. Jag har inte träffat rätt killar helt enkelt. Och det har inte du eller någon annan rätt att sitta och döma mig för.
Och jag blev huggen i ryggen av tjejer som har varit knarkare under de 2 åren som jag levde i en djup depression. Det var jag som blev utnyttjad. Det var jag som var naiv. Det är jag som än idag fortfarande är naiv och vågar inte släppa in någon på mitt liv. Jag har inte släppt in någon på 3 år i mitt liv. 3 år. Så du känner inte mig. Du känner ingen som känner mig heller som den jag är idag. Så det är helt omöjligt, som att du har liksom inte tagit chansen ens att sitta ner och diskutera med mig. Eller tagit chansen ens att umgås med mig och Jacke tillsammans. Du har bara bestämt dig för att blama mig i allting. Du blamar mig för dina fel. Du kan inte stå ens för vad du har gjort. Jag har stått för vad jag har gjort. Jag står fortfarande för vad jag har gjort. Jag har gjort många dumma saker i mitt liv. Men det kommer du aldrig säga, för du är en narcissist i mina ögon. Du kommer aldrig förstå att det är du som gör fel. Härifrån Tommy. Kommer detta någonsin gå att reparera? Tvivlar på det. Och det här hade jag träffat Jacke. Och Tommy visste om det. Och Tommy var kär i mig. Men jag var inte kär i honom. Så jag fattar varför han har gått och spridit skit om mig. Jag förstår. Han var ledsen. Han var sårad. Men jag kan inte leva med en man jag inte är attraherad utav. Och som jag inte är kär i. Jag kan inte fortsätta att leva i en sån relation. Det var mycket saker som fick mig att mina känslor svalnade. Och jag tänker inte sitta och bäsa Tommy här. Jag kommer inte göra det. Men det finns många grunder till varför mina känslor totalt svalnade. Varför jag inte ville ta på honom och så vidare och så vidare. Det finns mycket grunder till det. Det är inte någonting jag tänker sitta och ta så här. Varför? Så är det. Det är mina känslor. Jag valde att lämna den relationen. För att jag var inte lycklig. Selina var inte lycklig i den relationen med den mannen. Punkt. Slut. Så när jag har åkt och träffat Jacke, då var det redan slut. Det var slut fan ett halvår innan jag träffade Jacke, så var det slut egentligen. Vi hade inte haft sex på 1,5 på 1 år. Jag menar, det säger sig själv. Jaha, då skrev han så här: Tommy, du ska väl ändå träffa han imorgon, så kör hårt då. Men då vet jag vad du ser i honom, för det är mer än vad du säger till mig. Plus att du blockat mig överallt, känns ju också bra. Ja, jag lever med honom istället, så blir du nöjd. Du gör honom lycklig och glad, så det är jättebra. Kommer det någonsin att kunna reparera? Tvivla på det. Och jag svarar inte ens på de här. Nu ska jag visa här. Där. Har ni. Och det fortsätter liksom. Ta din nya kille och flytta till han istället. Lugner. Sluta förneka bara, det är det enda du gör. Om jag är så jävla bitter, så packa bara. Och det är ju det jag höll på med i den stunden. Vårt förhållande är dött. Ja, jag har massor med sms som bekräftar att förhållandet var dött. Så där, det här är ren fakta, Krille. Ren fakta. Så jag kan inte, du kan inte ändra på det. Samma sak som jag kommer lägga upp nu, det är också ren fakta. Jag har printscreens från både banker, jag har printat från SJ, att jag åker hem, att jag kommer 2 dagar och sen biljetten på när jag åker hem 2-3 dagar senare. Och du sitter och säger att jag är hos Jacke 5-6 dagar och att jag inte jobbar. Jag har även lönespecerna på min Swedbank som jag har printat, som jag kommer visa nu. Du påstår att min lägenhet är på 22 kvadratmeter. Det är den inte. Den är på 38 kvadratmeter. Den är omgjord till en tvåa. Så Selina har sitt eget rum. Och som sagt, det har inte du med att göra. Punkt slut. Hur man bor spelar ingen jävla roll. Så länge min dotter är lycklig med mig. Hon är snart 5 år. Hade det varit en oro, då hade dagis larmat för länge sedan. Hon kan prata för sig själv, min dotter. Hon pratar. Hon är en människa. Skulle det vara något fel, då skulle hon tala om det. För så är min dotter. Hon talar om när något är fel. Du har inget med det att göra. Hur stor min lägenhet är. Den är på 38 kvadratmeter. Och här kommer jag även visa upp lägenhetskontraktet. Du påstod nyligen att jag inte ens hade en lägenhet. Och nu har jag tydligen en lägenhet.
och den är bara på 22 kvadratmeter och det stämmer inte. Jag har skickat till han som hyr ut till mig, så jag väntar på svar. Får hoppas att han svarar idag, annars får jag ett svar imorgon och då lägger jag till det svaret. Jag skrev så här: hej, tänkte bara höra, hur många kvadrat är lägenheten? Skulle behöva den infon. Ska upp i vårdnadstvist snart. Såg aldrig den infon på kontraktet. Den informationen står inte på kontraktet, hur stor den är. Däremot har jag kontraktet här. Där har vi lägenhetskontraktet i alla fall. Mellan mig och... Vad står det där uppe? Lägenhet. Tänker inte visa hela hans namn. Där har ni både kontraktet och ni kommer få informationen på att min lägenhet är 38 kvadratmeter. Jag vet ju hur stor den är. Det är bara det att jag vill få fram det här nu. Så att ni bara, eller du Kristoffer och en viss person till. Men det är inte den här videon handlar om, utan det är du som har gett all den här informationen och spridit den vidare som en falsk information. Och här har jag bevisen. Men du kommer ju fortfarande påstå att jag ljuger. Men jag lägger fram de här nu för att ni alla andra ska se vem som ljuger. Då kommer det då till lönespec. Min lön, att den har inkommit från vilket datum och när jag börjar jobba där och så här. Och även den här Swish skickad. Det är där jag betalar min hyra på 6,5. Så det kommer jag också ta med. Jag har ringat in det ni ska titta efter. Där. Lön, ser ni? Lön. Och här betalar jag min hyra på 6,5. Ja, det var nästa lön. Ska vi se. Nej, fel håll. Där. Där. Lön. Lön. När var det där? Först, vad står det? Andra, första, ja, men lön i alla fall. Ja, men ni ser i alla fall datumet där. Och Swish skickat 6,5, betala min hyra. Lön. Nästa datum ser ni där. Betala min hyra. Jag ska bara se så att jag visat alla lön. Men det är de jag har kunnat ta fram nu så här snabbt. Där har ni olika datum. Jag kan logga in på min bank nu här på Swedbank så ska ni få se också att jag inte ljuger. Okej, okay, jag har blivit utloggad. Jag loggar in. Ska vi se, BankID. BankID. Sitter och ljuger. Ni får inte se min kod såklart. Då går jag in här. Ska vi se om jag har fått in min lön här. Ni ser ju att jag scrollar. Jag går bara och visar er att jag faktiskt fått lönen. Vi tar februari här då. Där. Där. Lön. Jag täcker vissa namn bara här. För att, ja. Av respekt. Så där ser ni. Jag loggade in på min bank. Jag scrollade ner till lönen till och med. Anledningen till varför jag har printat. Det är för att jag har raderat ut summan jag fått. För det är... för privat att lägga ut. Jag är inte en sån människa som fläker ut allting. Här ska ni se min lönespec. Det är mitt privata. Krille, du har inte med det att göra. Du har inte med det att göra. Och här har du svart på vitt att jag har fått lön varenda månad. Att jag faktiskt jobbar. Du påstår att jag inte jobbar. Jo, jag gör ju det. Känns det bra att sitta och ljuga? Så som du gör. Förstöra folks liv. Sitta och bäsa dem. För att det är precis det du gör. Du kommer med påståenden som är totalt felaktiga. Jag har ju bevisen här. Vad mer ska jag visa? Jag tänker inte sitta och visa hur mycket jag tjänar. Jag tjänar tillräckligt för att kunna betala min hyra på 6,5. Som ni även fått sett. Och överleva. Och kunna åka till Jacke varenda helg. För vi pendlar 22 mil mellan varandra. Vi träffas varje helg. Han kommer till mig när jag har Selina. Och jag åker till han när jag inte har Selina. Kom inte och prata om att jag inte jobbar. Selina bor i köket, säger du.
Jag har fortfarande delat upp lägenheten till en tvåa. Jag kan visa er hennes rum. För jag har tagit bild på det. 38 kvadrat må inte vara stort, men det är tillräckligt för mig och min dotter. Hon har ett eget rum. Nej, men vad ser vi där? Hennes säng får ju till och med plats. Bor hon i köket? Ja, hon bor ju verkligen i köket. Hon bor inte i något jävla kök. Och sen här också har jag lite arbetstider och schema, men jag tänker låta det vara suddigt för att det är privat. I alla fall, där har ni bilder på hennes... Ja, jag kan ju visa bild på vårt vardagsrum också, som ni som tror att jag lever som en jävla pundare. Det gör jag inte, vi har det ganska fint hemma. Ja. I alla fall. Du har fortfarande ingenting att göra med hur min dotter bor. I så fall är det upp till domaren att döma nu den 1 april. Det är inte upp till dig. Du har mage att sitta och säga att jag är en dålig mamma. Fortfarande. Du har inte gett mig chansen. Du dömer mig fortfarande. Utöver något som hände för länge sedan. Sen sitter du och dömer mig för falska påståenden. Som att jag inte skulle jobba. Som att vi skulle leva på 22 kvadrat. Att Selina inte har något rum. Och att jag dessutom sitter och manipulerar jacka och trycker ner honom. Sen deklarationerna sitter du också tar upp i din video. För det första var deklarationerna för 2 år sedan då jag inte fick in någonting. Sen dess har jag jobbat ute på gården. Tolka det hur du vill. Vi hade en uppfödning och det vet både Tommy om och jag. Jag har massa bilder från den uppfödningen. Men i alla fall, jag har massor med bilder från gården med min hunds uppfödning. Det är bara att kolla på min Instagram dessutom. Det borde fan du fatta själv. 2 år tillbaks, då tjänade inte jag heller någonting och var på väg att ta mig upp ur skiten. Därför tjänade jag inte allt för mycket. Jag har aldrig, du har sagt att jag lever på staten dessutom. Att jag har tagit socialhjälp och så här. Det är inget fel på människor som tar hjälp ifrån staten för det första. Jävla kränkande sak att säga. För det är väldigt många som lever på socialbidrag. Och nej, det är inte bara invandrare, det är även svenskar. Så nej, jag har personligen aldrig tagit hjälp av socialbidrag eller liknande. Utan jag har alltid jobbat för mina pengar eller fått hjälp av min familj de där 2 åren. Jag var i en jävla djup depression. Jag var på väg att ta livet utav mig. Det ska man inte sitta och göra videos om när man inte vet någonting om. Du sitter och gottar dig i en annans människas misär. Det är det du gör. Du sitter och fucking gottar dig i min misär. Det är det du använder som bevis. Varför tjänar hon ingenting på de här 2 åren? Kanske för att jag låg i min säng och inte ens kunde ta mig upp. Jag åt inte, jag drack inte. Mina föräldrar fick komma på en intervention och dra mig upp ur sängen. Jag var på väg att ta mitt liv. Ska jag behöva sitta och ta upp såna här privata saker återigen för att nöja dig? Egentligen ska inte jag behöva göra det här. Hur många gånger ska jag säga det egentligen? Och 2017 ska jag visa en deklaration ifrån. Där ser man att jag var på väg upp återigen att börja tjäna mina pengar. Börja att introducera smått i jobb. För att jag var även sjukskriven. Och det kan jag också dra ut från vi kan gå in på mina vårdkontakter. Jag var även sjukskriven. Så för depression. 2017, nu ska vi se. Då fick jag hjälp att börja bearbeta min depression och mitt dåvarande missbruk som varade under 2 år. Som jag även tog mig ur. Så man ser på deklarationen, du ser att jag inte tjänat en spänn. Men man ser klart och tydligt här. År 2017, 54 800 då. Det är min deklaration och det här kan vem som helst säkert kolla upp. Men det är min deklaration 2017, 50 000 på ett år. Det är inte mycket. Men det var där jag började bli återställd. 2018, 2017. Du säger att jag och Jacke träffas 5 dagar i veckan. Då har jag en sak till att visa dig, lilla vän. Du sitter och påstår sådana saker som är så jävla enkla att bevisa. Jag har tågbiljetter
som jag har köpt, som kommer ifrån SJ på sms och mail. Då ska vi se datumerna. Vi tar till exempel i november. Ja du, här åkte jag till Jacke den 3:e. När åkte jag hem då? Den 5:e. Här till exempel har vi i oktober 9:e. När åkte jag hem? Nej men oj, 5 oktober åkte jag hem. Därifrån min mail dessutom, så det går för fan inte att fejka. Sen har vi den, ja, när var det här? 2 december, och då åkte jag hem, ska vi se. Nej, 20 december, och jag åkte hem den 22 december. Och det där var, jag måste läsa här. 8 januari. 8 jan. Och jag åker hem den 10 januari. Alltså jag har hur mycket som helst. 25. Ja, 25 januari tar vi också den sista här. Och ni ser ju att det är från SJs utskick. Jag kan även gå in på min sms och visa. 25. Jag åker hem den 28. Så sluta snacka som att du vet någonting. Sluta prata som att du vet någonting. För du har ingen aning. Och jag har hur mycket bevis som helst. Som inte jag har orkat att sitta och ta så här. För jag tänker, ja men Krille kanske ger sig snart. Nej, då får man höra att man är en white trash. Du jämför mig med Arboga kvinnan. Jag ljuger, jag manipulerar Jacke. Alltså, jag gör inte de här sakerna och jag har bevisat det nu. Jag har mycket mer bevis som jag kan slänga upp, men jag orkar inte. Det här är de bevisen som jag har tagit ihop lite snabbt nu. För att bara visa vem som egentligen är lugnaren. Och jag trycker inte ner Jacke. Jag har börjat öppna mig inför kameran och inför bloggar och sånt. Jag är väldigt introvert. Jag är blyg som person. Jag har inte kunnat sitta så här. Eller spela in och såna här saker utan att känna mig obekväm och vara tystlåten. Jag är ingen tystlåten människa. Det är kanske därför Jack älskar mig också. För att jag är ganska framåt och jag är så som person. Och jag kommer inte ändra på mig bara för att du sitter och trycker ner mig, Kristoffer. För det är exakt det du försöker göra. Och du fattar inte hur mycket du sårar din bror genom att sitta och sprida ut såna här lögner. Vi är tillsammans, jag och Jacke. Jag älskar Jakob, han älskar mig. Låt det vara. Låt det vara bara. I så fall, har du något problem med din bror, då tar du det med din bror. Då tar du inte ut det på mig. Vilket du gör nu. Det är du och din bror som borde diskutera det här egentligen. Du borde inte diskutera det här med mig. För vill inte du ha något med mig att göra, fine. Men ta inte ut det över Jacke då, för det är exakt det du gör. Och mig dessutom, drar in mig i något jävla bråk som inte jag borde ha något med att göra, förstår du? Du vill bara ha någon att liksom trycka åt. Som sagt, jag kommer inte ihåg vart jag var, men i alla fall du ljuger, Kristoffer. Jacke känner mig. Och Jacke är inte svag, så som du talade om för din bror. När Jacke vände sig till dig, långt innan allt detta tjafs, så ringde han och grät och sa att han var deprimerad. Då sa du seriöst till honom att han är svag. Och svaga människor, de stöter man bort. Så grunden till ert bråk är inte jag. Så sluta skyll det på mig. Bara för att Jacke har fått lite stake och stå på sig själv. Så är det jag som manipulerar honom. Han har äntligen vågat satt ner foten. Jag och Jacke är fortfarande tillsammans. Och vi vill spendera våra liv ihop. Vi är 2 vuxna människor, vi är 30 år gamla liksom. Det har inte du med att göra egentligen. Du borde vara glad för din bror, att han är lycklig. Istället för att sitta och hålla på så här. Du är också över 30. Eller om det inte fan vet jag, men i alla fall du är en vuxen man. Jag tycker det är jävligt synd att du kastar bort din bror så jävla lätt. Och sen skyller det på mig. För det är du som har gjort de här valen. State of trance. Det var inte ens jag och Jacke bjudna, fast våra biljetter redan var betalda. Det var du som sa att inte vi fick följa med. För att du hatade mig redan då. Det var inte vi. Det var inte Jacke som tackade nej till State of Trance. Vi ville åka. Men redan där så började du
du att ställa krav. Vi fick inte följa med, vi hade sett fram emot den resan och ha kul ihop och så att du kunde lära känna mig mer. Men nej, om ni undrar varför jag snurrar så är jag jävligt ledsen också. Och jag orkar inte sitta och böla så som du gör med dina krokodiltårar. För det där måste vara krokodiltårar. För det är du som har valt bort Jacke. Jag är svinledsen för Jackes skull. Ja, det är jag som är med Jacke och ser hur jävla ledsen han är genom allt det här. Han ska inte ens behöva sitta i den här situationen. Han ska inte behöva ta allt det här. Han vet vem jag är som person. Och jag är inte den du målar upp mig att vara. Du borde acceptera hans val i livet. Så länge du ser att han är lycklig med den människan. Du ser att Jacke ser sliten ut och att han inte tränar. Nej, men är det konstigt? Han är deprimerad. Man har ingen motivation till att sitta och göra massa saker när man är deprimerad. Men du förstår inte vad en depression är. Du sa att han var svag, att man stöter bort sådana människor som är deprimerade. Du vägrar inse det. Att han mår dåligt. Vad har du gjort för att hjälpa honom i hans mående? Inte ett skit förutom att sitta och kasta skit på mig och tro att vi ska göra slut för att du gör det. Det kan du glömma. Jag och han är lyckliga ihop. Låt det då vara för i helvete. En sista sak. Du tar inte upp min dotter igen. Du sitter och påstår att jag lägger henne 5. Fortfarande. Hade någon varit orolig, då är det socialen, polisen. SOS ringer mig varje helg, ska du veta. Och de papperna kommer jag även kunna lägga fram. De lägger ner utredningarna, för de anser att jag är en bra mamma. Jag ska upp det i april, 1 april, i en vårdnadstvist. Vi får se hur det går. Men som sagt, du har ingenting med det att göra. Och 5 lägger inte en normal person sina barn som är 5 år. Hon lägger sig 7:30. Jag ligger med henne i sängen, nattar henne. Hon sover med mig och Jacke. Hon kommer på nätterna, hon har sitt rum, hon ska ha sina gränser ibland. Jag övar varenda dag för att få henne att sova i sin egen säng. Men hon trippar upp till oss på nätterna, så som barn gör. Så som en förälder ska göra, sätta gränser, de ska börja sova i sin egen säng och så vidare. Men jag har aldrig lagt min dotter 5 för att slippa henne. Alla i min närhet ser vilken bra mamma jag är och jag älskar min dotter till döds. Annars skulle jag aldrig ens gå upp i den här vårdnadstvisten den 1 april. Då skulle jag bara skita i allt. Jag kämpar för henne varenda dag, ska du veta. Det är tack vare henne att jag lever. Det är det sista jag tänker säga på det här nu. Det här är bevisen och jag tycker det är jävligt synd att det ska vara så här, för Jacke lider mycket i det här också. Vi båda har fått tagit enormt mycket skit. Nu är det slut på det. Här är en del utav bevisen. Och jag hoppas ni andra kan ta in det här. Som att Kristoffer inte kommer göra det. Han kommer sitta och vrida och vända på saker och ting. Och säga att jag är lågavlönad. Vem fan bryr sig? Halva 80-75% av Sverige lever med en lön på efterskatt i 12 000. Anser du att de människorna är dåliga? Svara på min fråga. Och lägg ner skiten nu, det räcker nu. Till alla som har spridit kärlek, tack, det är inte er jag är arga på, utan det är Kristoffer, och det räcker. Det är det första videon jag gör riktat mot honom, och det är den sista jag kommer göra, för att jag har ingen skyldighet till att sitta och göra såna här videos. Så är det bara. Jag hoppas att ni blev nöjda i alla fall över att se bevisen. Så ha det så bra, puss och kram till er som sprider kärlek. Nu ska jag och Jacke gå och mysa. Nu räcker det med drama.